4105 eller 5106, rita en rektangel med orien 8 kvadratcentimeter. Jag har gjort det redan. Den här har sidan 8 och ser jag att den här är 1. Och den här är 4 och 2 och den här är 16 och 0,5. Och den som är viktigt att ni måste veta här är att ju längre eller smalare är det, desto större omkretsen. Till exempel den här, omkretsen på den här är 2 multiplicerat med 1 och därmed 2 multiplicerat med 8. Så vi har att vi har 2 och därmed 16. Så får vi 18 centimeter. Och den här, omkretsen på den är 2 multiplicerat med 4 och därmed 2 multiplicerat med 2. Så har vi 8 och därmed 4 är lika med 12 centimeter. Men den här, 16. 16 gånger 0,5 är fortfarande 8. Alltså hälften av 16 är 8. Så har vi omkretsen på den här är 2 multiplicerat med 0,5. Och därmed 2 multiplicerat med 16 är lika med 1 och därmed 32. Så har vi 33 centimeter. Så även om de har samma area, omkretsen kan vara olika.